Dennis, tjänst till Håbo. Ja, hej. Mitt namn är Gunnar Svensson. Jag var ute på teambildning med mina kollegor och kom ifrån dem. Vart var ni någonstans då? Det har jag ingen aning om. En bit utanför stan. Finns det någon byggnad i närheten där du kan se? Jag ser bara en massa tallar och granar. Och... ja, nu måste ni hitta mig snart. Jag är nyckelkompetens på företaget. Okej. Han är så himla snygg. Och som han dansade igår. Så här, jätteblå ögon som man bara vill kolla i för alltid. Kolla om han har ringt. Det har han inte. Men kolla. Vi skulle ha hört det. Men kolla bara. Vem vet om han har ringt en slut. Det är för ditt fel. Du är helt dum i huvudet. Det är han. Han är så snygg. Det är han. Jag bara vet att det är han. En plasma. Tack pappa. En liten sak till dig också. Ett ridläger på Kuba. Men det är ju dyrt. Winner 1 million euro. Please verify that you are Gunnar Svensson från Enköping. Det är 10 miljoner vi pratar om. Det är spam. Skicka över en länk till dig nu, Nils. Titta på den. Den är fin, ska du se. Så man kan göra med bredband. Vilka film, ljud. Och vacker skärgårdsmiljö. Visst är det skoj? Nej. Är det? Nej, det tycker jag. Hej, det här är Gunnar. Vi sågs på dansen igår på stadt. Ursäkta, då har jag inget fel. Hejsan, var du möjligtvis ute och dansade igår? Hej, visst träffades vi på dansen igår. Fel nummer. Ska du inte komma in och surfa lite? Passa på nu innan du ska lägga dig. Nej, jag vill inte. Du då? Ska du inte ringa dina kompisar? Men du kan väl ringa själv om du tycker att det är kul. 7-5. Snyggt. 8-7. Vänta. Ska du stå och läsa sms nu? Det är inget sms, det är ett mejl. Och ja, jag måste svara på det. Nu får jag vara säker på att det kommer fram så det kan vara bäst du postar det. Jag gillar inte den här musiken. Men du gillar väl R&B? Ja. Har du tungt jobb?
Nej, jag är tjänsteman. Mejlar mycket och... Mm. Annars att jag mejlar faktiskt som det kändes i ryggen. Lite konstigt. Du har ju faktiskt en fästing här. Jaha. Mm. Så. Nej. Oj, hur känns det? Oj, han blir lite yr. Blir lite yr, ja. Du får ligga och ta igen det lite. Tack. Jag har fått ett telegram som jag vill läsa upp. Från Rosenlöv, @citygroup.se. Grattis på din 50-årsdag. Du är en uppskattad medarbetare /resurs. MVH-ledningen. Men har du inte fått någon födelsedagspresent då? Ibland blommor och med blad, vi firar denna dag. Hurra, hurra för Gunnar idag. Jerry, kolla, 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 kolla. Jo, du killa. Är du, kan jag få låna din mobil? Har du ingen egen? Nej, den är hemma. Ja. Det här är ganska okej. Färgskärm och kan laga 300 låtar på den. Är det radio? Ja, det är det också. Det är allt. Och på värsta julafton. Jag lyssnar. Jag ska bara gå över dit och snacka med min tjej. Okay. Så han har värsta problem. Ja, jag kommer. Du, tack för lånet. Jag behövde prata med dig. Tack. Ja. Okay. Tack så mycket. God jul. Kom, vi går in. Men, kan du inte bara stänga av den då? Nej, du vet att pappa blir tokig då. Det är lugnt här. Kul, vad bra. Du är jätteduktig. Ja! Vad håller du på med? Fick en mässa mycket. Jaha. Varför blev du sur över det här? Ser du inte? Nej. Titta då. Jag ser Micke. Han har inte tröjan på sig som han fick i julklapp. Alltså han är ju helt bäng i huvudet. Jag förstår mig inte på honom ibland, för jag använder det jag får av honom. Men han använder inte det han får av mig. Det är dålig stil. Nej, men hej. Kommer ni hälsa på pappa? Vad trevligt. Mm. Kan jag få låna din dator? Jag har ett mejl hemma som jag inte vågar öppna. Ja, visst. Men jag har också ett mejl som jag inte vågar öppna. Då tar du Nisses dator. Han är inte här. Fint, hälsa på pappa. Ja, visst. Vad gör du? Tränar du? Ja, dam på gång. En dam? Ja, en kvinna som har skickat en massa mail till mig. Melissa heter hon. Melissa? Ja. Har du öppnat Melissa mail på våran dator? Det är klart jag har. Smart. Sommarens kalsonger går i rött, grönt och gult och är som alltid av högsta kvalitet. Vad är han säljer? Kallingar. De kostar 29 kronor styck.
Vilken stor... Vänta, Tari. Killar, kan ni dämpa lite? Jag försöker sälja här. Vilken storlek sa du att du skulle ha? Om material. Det är det bästa materialet. Åh, du koda. Hallå? Ja, kontroll 7. Tre prickar, som en triangel. Du får skynda dig lite, vi fryser. Ja. Vad säger som det här? Jag har skaffat bredband med trådlös router. Nu kan vi surfa hela huset. Bra, va? Det kommer att bli kul för dig. Byta miljö. Sitta och surfa på ovanvåningen. Ja. Åh, hugga i då. Du har klätt upp dig, du har snygga skjortan på allting. Ja, men jag spelar nu. Stäng av datorn så väntar jag nere. Jag blir så trött. En kund som alltid väljer att koda sina viktiga mejl. Kockvara rådtott och lånsås och rådra pop-up och rådtott. Det betyder kvartalsrapport i alla fall. Kockvara rådtott. Jag tar och svarar på det sen. Nu Johan ska du se vad pappa har hittat på sin favoritkille. Vi får inte bli avundsjuka, men... En skrivare? Bättre upp, en skrivmaskin. Titta här. Den här sätter du bara i väggen. Och så kommer det bara ström. Inga virus. Tack. Alltså den röda. Den är snygg med de här olika ränderna. Ja, det går ju så här olika liksom. Den passar bra till kjol. Det skulle vara snyggt med kanske en vit kjol. Mm. Eller något. Eller jeanskjol, så ljus. Mm. Den är jättefin. Mm. Johan, kan filma en svart en gång till? Eller den är jättefin. Mm. Jag tycker den är jättemycket. Mm. Men jag vet inte. Johan, du kan gå till Fashion Center istället. Jo, nu. Hej då. Så jag kan inte väcka mig om 5 minuter. Okej. Hörru, jag lägger den här. Aj. Han vaktar! Ta min också. Skjuta min, tack. Hallå, det är Johan. Vänta lite då. Mamma! Vänta lite. Hallå, det är Johan. Maja, din mobil ringer! Hej, hur länge vill du hålla på då? Några minuter. Hur många? 7. 5 kronor. Har du tvättat händer då? Ja. Bra. Vill du ha saft? Ja, tack.
Vad är det för saft? Det är vanlig. Surfa in på den här vulkanosajten. Nej. Något ljusare. Min hästsajt då? Mm. Det blir bra. Mm. Ser du någonting? Ja. Vet du vem som sitter på vetebullen? Nej, vem? Alltså det är helt sjukt, du måste komma hit nu. Okej, okej, jag kommer på en gång. Nej, det är bättre att du tar ner den tror jag. Du får en 20 om du fixar det. På rösten. Det går inte. Nej, kom ner då. Jag kan inte. Jo, oh, det fixar du. När kan jag ta och skicka till mormor? Den lilla valpen. Ja, jag ska ha dem här. Nu tar vi dem. Mm. Den är riktigt rolig faktiskt. Den där grodorna är så söta. Mm. Men ursäkta tjej, vad håller ni på med? Ska man göra så här? Tycker ni att det är riktigt och rätt det här? Den här är 21 dagar sen. Det blir... Ja, det blir förseningsavgift på det. 420 kronor. Tack så mycket. Petrus, kom då. Ja, det är Johan. Okej. Maten är färdig, hon ska gå. Hörra. Nu kommer, nu kommer. Kom nu! Snygga de är. Mm. Jag kan förlåna. Nej, jag vill inte. Kan jag förlåna? Nej. Någon bra låt på den? Ja. Jag lyssnar. Visst. Bra ljud. Ja. Hur mycket ska du ha för den? Nej, jag vill inte sälja. Kom igen. Nej, jag vill inte. Jag har sett att man kan köpa sådana där för en krona på tv.
Den här köpte jag för 2. En araxborr. Vill du byta? Är den färsk? Ja. Vill du byta? Ja, okej. Fina blommor. Jag vill också ha såna här. Ja, jag har fått dem av Micke. Han smittade mig. Va? Ja, det var någon gammal tjejkompis som hade kontakt med. Nej, gumman. Men är det så farligt är det inte. Det är bara formatera om hårdisken. Okej, killar. Kom ihåg, snacka med varandra så vinner vi då. Ska vi ta dem nu? Ja! Pappa! Är du beredd? På mitten. Nu kommer du. Mellan backarna där, ja precis. Lätt. Skärp dig, Johan. Kom igen nu. Ja, ska inte du vara på jobbet nu då? Jo. Modern teknik. Koppla upp mig och surfa lite grann. Ja, har du slutat jobba? Ja, jag är färdig. Mår du illa? Du behöver inte hjälp med något. Nej, nej. Det fixar jag. Säger? Ja, ja, visst. Det var skönt att bli av med den här, va? För det stod på balkongen. Vad håller du på med? Jag är på fan i huvudet. Säg att du tappar den, säg att du tappar den. Jag tappar den. Ja, det säger jag väl. Nu kommer du ner för att prata med dig. Nej, jag vill inte. Pappa, har du telefon till dig? Jag är lite upptagen, kan jag ringa? Nej, du Monica, han... Är det Monica? Han ringer dig sen. Ja, vänta, nu kommer han här. Hallå Monica. Monica, hallå. Jaha du. Ja, vad vill hon då? Snyggt. Spelade en stund. Bestäm du, Monica. Det finns ju så många smaker. Choklad och vanilj. Ja, vanilj. Ulf, titta. Är det inte han i tv-reklamen? Jo, det är det. Fast han är mycket mindre i verkligheten. Men då tar vi vanilj. Och ett tidigare filkort, tack. Ja, såklart. Tänk om man fick vara med i en reklamfilm. Det vore något. Har du ingen musik? Nej, mina skivor har inte kommit än. Vi kanske kan ladda ner något då? Jag har inga internet. TV då? Jag har inga kanaler heller. Vänta, jag har en låt här. Where did you come from, where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?